la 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 la. Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist-TV. Jag ska boka en biljett till Bullet som spelar här nere på Backstage Rock Bar. Nu vet jag inte om det finns biljetter kvar. Jag kollade tidigare idag och det kostar 200 spänn. Det kan vara kul att se dem. Jag har sett dem förut, men inte att det var inte meningen att jag skulle se dem. Hallå! Nej, vad gör du? Ja, jag sitter och skriver en ölvideo. Fan vad tuntigt. Ja, precis. Säg hej till kameran. Ja, hej, hej till kameran. Ja, men vi tänkte vi skulle gå ner ganska snart, men om det är så går ju vi ner och så kan ju du bara höra av dig och så möts vi upp i så fall. Ja, ja men precis. Jag tänkte ta två stycken öl här och så. Ja, gör det då. Ditt svin. Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist-TV. Vi fortsätter med Strömmans bryggeri. Jag, som ni såg i tidigare avsnitt, var jag på Bishop's Arms här i Trollhättan och provade öl och från Strömmans, och jag skulle köpa Grästorps bryggeris nyaste öl, men den fanns inte på hyllan just där jag var, men då hittade jag den här och den har jag fluktat på en stund också, så det blev den här istället. Och den kostar 33,90 och det är ju Strömmans som sagt. Vintergatan, den är lite cool så här. Jag vet inte vad innebörden är och hur de tänker där, men måste påsera där också. Men det är en New England IPA på 5,6% och jag älskar ju ny IPA, och precis Strömmans ny IPA. Här står det Hazy IPA, men på hyllan så står det ny IPA. Men eller ja, på bolaget så står det Ale New England IPA / Hazy IPA, och jag gillar Hazy. Så att det här är väldigt nyfiket. Bäst för den 4 oktober i år, helt okej. Okay. Och det står att man ska dricka en färsk. Det tänker jag göra också. Men vi hugger in. Så, och mitt favoritglas från glasbanken. Klockrent. Så. Oj, jävlar vilken easy leverans. Jättefin. Fin Amelie. Schysst. Mm, det var bara att man ser käften också. Nu häller jag upp innan jag börjar prata här om innehållet, men skit i det. Jag tycker redan att det påminner om lite passionsfrukt och ananas i alla fall. Om jag kan få smyg spekulera. Och då står det så här. Inslag av ananas, grapefrukt, det är ju väldigt standard. Betebröd, det tycker jag faktiskt om. Det får inte bli för mycket för det blir väldigt brödigt. Och det är inte så att det blir så här brödigt som en stout, liksom matigt eller så här, men det blir lite för hårt, degigt i känslan så att säga. Och kryddor. Och det kan jag uppskatta när de slänger in ett och annat här. Men vi provar. Annars är det rätt i alla fall. Kan vara juicig. Hoppas att inte en är för juicig. Men jag älskar att den är hazy i alla fall. Disig och så vidare. Jag är sugen. Så nu kör vi. Ja, den är lite bäsk och den är kopplad till ananas där. Det är en kombo där direkt. Lite bitter, lite reta, lite i halsen. Helt okej. Okay. Ja, nu kommer lite kryddor. Lite, inte så här vitpeppar eller så här som jag brukar uppleva. Utan mer bastant, lite så här mörkpeppar. Något sånt. Ja, lite lakrits, fan. Okej. Okay. Så. Mm. Mm. Intressant kombo. Sen, men jag på att de har gjort tre nipa. Nipa, och sen har vi den där på onsdags, och sen den här. De kan ju inte smaka likadant. Då är det ju samma dryck. Och det är, så ska det inte vara. Så att jag förstår att det är olika ingredienser av naturliga förklarliga skäl. Men det är pepprig. En förton av ananas. En eftersmak och efterton av peppar. Ja. Den är pepprig.
Men det försvinner snabbt. Men det är eftersmakens prägel helt enkelt. Har du druckit godare, men den är inte dålig, absolut inte. Kolla, det finns lite sediment kvar. Jo då, här var grejer. Så, fint. Ja, det där var hiss. Nu fick jag lite ny. Även om det var skumkrona, men jag fick lite ny IPA-feeling där. Härligt. Den är lite spretig. Inte så inramande egentligen. Även om den har tydliga så här, tropiska och så pepprigt. Så här, inte så jättemärkvärdigt. Så. Men i alla fall, jag tycker att den är rimlig och rymlig. Helt okej. Den är god. Jag älskar ju deras IPA som sagt, och det är det jag lever på. Men betyg på den här, ja. Hur var det då i London? Men betyg på den här, 3,85. Rakt av. Skål på gossar.